Jag har just gått hem och fixat och stonat. Varför inte den här lampan tända? Här har vi. Så. Lampa. Mjölk. Ja. Det kan jag typ göra varje dag. Ja, jag gör när jag kommer hem. Kanske läxa. Det är en läxa. Ja. Här är första. Let's go home. Fast nu visste inte jag från början när jag gick hem för att jag hade inte tid med det. Då jag gick typ halva vägen så kom jag ihåg att jag skulle göra så. Let's go home. Ja. Då får det vara, då får jag bara hitta. Bara let's go home. Det är lätt att hitta. Som att. Ja, ni fattar. Ja. Bild kanske inte det bästa. Så det var svart. Jag har båda händerna. Nu ställer jag in mjölken. Ja, och detta är bara en liten kommer börja med en Minecraft-kanal faktiskt. Jag spelar in ju Let's Play på den kanalen och ja. Gott. Gott. Här är min dag. Här har vi Minecraft, dirty block. Någon skriver på Skype, tycker jag. Tjena. Känner kanske precis alla här nere. Hur kan jag ge det så? Jag ska lämna först. Jag har ingenting annat så kul att göra. Och min dator laggar inte så mycket så nu känns samma kompisar. Och så här, det var för att jag filmade min mobil och den är inte just den bästa bilden. Datorn. Men ja, då var det här Let's Go Home. Det är det. Vi ses nästa del.